Stefan Romare, MMA-nytt här i Rom, Italien för EM i MMA. Jag är här med Linköpings Kampsportcenters Johnny Andersson som för några timmar sedan gick vidare till kvartsfinal i din första IMF-turnering. Hur känns det? Det känns bra. Turneringsformat, lite ovant måste jag säga. Man liksom kommer till arenan, får vänta kanske 4-5 timmar. Blir lite trött, lite seg, ska få sömnen rätt och allt det där, men det var intressant, det var kul, det gick bra och hoppas jag kan köra imorgon. Jag träffade hans knä med min fot och känns lite just nu, men jag tänker att vi isar lite och tejpar upp det så får vi se. Men som sagt, jag planerar att köra imorgon ändå, jag skiter i det. Det smällde ju ganska direkt där i matchen mot Irland. Hur kändes det när du var där inne? Det kändes som att han hade inte så mycket att sätta emot en brottning. Och sen i andra ronden så fick du mount och då var början på slutet. Vi värmer ju upp på samma yta liksom. Vi står alltså 2 meter ifrån honom och värmer. Då kollade lite på honom där. Jag kände liksom att han är inte så jävla bra liksom. Sen står vi i spelartunneln innan vi ska in i arenan. Då står båda där och kollar liksom. Då har vi lite stärdan där och kollar. Och jag känner att han viker blicken liksom. Han vill inte kolla på mig. Så att jag kände redan då så här att jag hade vunnit lite av matchen liksom, det mentala. Sen så gick jag in och sen när vi ska börja liksom, då tänkte jag så här, jag kommer inte toucha gloves. Jag skiter i det där. Och då kommer han och han säger helt öppet, let's go, då kör vi. Då tänkte jag, men vad fan, då kör vi då liksom. Så han kommer aggressivt. Jag tänkte så här, jag tyckte inte han såg så bra utstående när han körde mitts. Sen kommer han och börjar liksom sparka mig hårt i magen. Jag bara, ja, då kör vi. Sen så tänkte jag, det är turnering, man måste vara lite taktisk liksom och tänka, försöka få så lite skador som möjligt. Och då är det ju ganska viktigt att kunna använda brottning, ta ner, kanske låsa ut eller slå ut snabbt, avsluta snabbt. Så man kan gå flera matcher liksom. Gå 4-5 matcher på 5 dagar, det är tufft där. Och i en sån här turnering, som sagt, man väger ju in varje dag och det är bara ett par timmar innan matchen. Så det är väl lite lyxigt att vara tungviktare. Men hur ligger du till med vikten? Kattar du någonting inför, eller kom du till turneringen i lagom vikt? Nej, så jag tävlar ju i 93. Och jag gick en match på Excellence Fighting Championship 4 maj. Skulle möta Knutsson som kör 93, han blir skadad, hoppar av, Petrus hoppar in, SM1. Han låg lite högt, han hoppar in 4 dagar innan, så vi körde en catchweight på 98. Men jag låg liksom, den veckan då låg jag nere på 93, jag kör 93. Men här då i landslaget så blir det tungvikt, så jag ligger runt 100 kilo. En liten tungviktare liksom. Möter imorgon han från Bahrain, han är ju 2 meter lång, 120 kilo. Jag tror han körde i supertungvikt förra året, så det är en stor jävla bjässe liksom. Men jag skiter i det, jag bara kör. Vad blir gameplanen mot Bahrain imorgon? Jag tänker jag ska försöka kolla och se om jag hittar någon video på honom. Jag hittar ingenting så här på YouTube, det finns på IMFs hemsida, men det kostar ju pengar. Och jag får köpa och kolla lite. Sen så får se som sagt vad jag ser, vad han är bra på. Han är ju från, alltså han är dagestanier liksom, som representerar Bahrain. Ofta är de brottare. Men han är som sagt, han är 2 meter lång, jag vet inte fan om han är brottare, jag tror han kanske är striker, jag vet inte. Men det kan bli brottning, jag får se hur det känns, jag går lite på känsla bara. All right, det blir spännande att se imorgon, missa inte det, Johnny Andersson mot Bahrain. Följ resultaten på mmanic.tv, köp paketet på imf.tv. Johnny, tack så mycket för intervjun, lycka till imorgon. Tack.